Ouah, shit, attends un mec. Frågan är om jag kan spela med spela som är tror det RCS någonting. Jag har i alla fall deras dekal nu, så jag tänkte prova. Hur gör jag det då? Nu kan jag ändra någonting eller? Fan, vilken volym då. Tjena, tjena, välkommen. Vittren där, jag kan inte ha hur många som helst. Laget, det finns ingen lag längre. Kör den där, ändra den där. Det är Karl. Most recent. Jag har ju två stycken ju, målen. Jaha. Det här är coolare ju. Var det inte det? Ja. Man kan byta färg också, det kan man göra faktiskt. Man ska ha för något då? Den där kanske? Metallic. Den där är väl bra. Rockfall säger vi. Kan byta färg på den där också, det kan man faktiskt göra. Det är trevligt. Riktigt trevligt. Och vilken färg jag ska ha då? Blå kanske? Ja, oh, svårt. Så sätter vi. Nej, vi tar den där färgen. Ska vara röd va? Röd har inte så många bilder på. Så Rockfall sa vi. Den där. Så blir, vad blir för färg här då? Orange eller? Jag har haft förut. Det är samma färg eller? Ja, det kanske kan vara snyggt. Vilken var det? Vilken var det då? Var det den eller? Så där. Blå där. Ja, det är samma. Ja, snyggt va? Mm. Jag ska få wheels då. Det är frågan nu. Vad ska jag ha för däck då? Vanliga stilrena eller? Rocket League kanske. Christiana, har du några däck eller? Okej. Okay. Jag brukar gilla boosten som matchar ihop med bilen. Typ den där på röd. Vilken är röd då?
inte än då. Jag har inte den där färgen, det tar upp en svart. Vi kör svart på den. Så. Ska jag ha någon sån här då, överhuvudtaget? Ska jag ta bort någonting? Jag tror jag ska ta bort den. Jag vet ju att om man träffar den här äken, jag vet att träffar jag oftast på taket. Jag tycker det är schyssta, de här som är här alltså. Konstapel. Ingen har. Inte ens den här. Ja, jag tar bort det då. Så. Svensk flagga får jag ha det, eller vad ska jag ha för flagga då? Kanske finns RS... Finns det flaggan eller? Video game. Det brukar kanske vara det. Nej. Tror plats på skärmen. För det här har jag inte sett förut. Ja. Kör den där. Den kan vara rolig att köra. Den var ganska hög där, var det inte? Den där jag lekt hög mot alla andra. Vi kör den där. Jag har inte sett den någon. Okej, okay, målgrejer. En basse mål. Vad ska jag ha då? Jag är inte mål så ofta dock. Vill ha något som inte så många andra har. Tjena tjena, välkommen. Kör de här är roliga, vet du. Vilka var det här då? Det var inte så roligt heller. Jag vet inte vilka jag ska ha. Då kör vi Ripper istället, det känns bra. Så. Ska vi se, jag ska ha blå här va? Den där kanske är bra på blå. Den där är ju bättre, den är mörkt bra. Nej. Och röd, ska vi ha röd antar jag eller? Ska vi ha vit om jag inte har någon? Och det här, neutral färg. Kör samma då nu. Man kan köra samma. Så, och default där. Ja, bra då. Döpa om den igen. Kan man döpa om den där på något vis? Vad heter den då? Vad heter RS? Vad heter det här skiten? RLCS.
RLCS. Så. Ja, ska jag värma upp lite grann först. Behövs ordentligt. Mattias streamar kom in och skrivit till Discordet. Det är bra. Vad var liv jag hade? Shit. Jag måste lära mig, alltså jag lärde mig förut hyfsat hur man skulle ta bollen på väggen så här, men nu har jag ju fått nya kontroller, vet inte hur jag ska göra det. Jag vänder upp pilen fel hela tiden där. Ska man klicka på den, eller ska man klicka på den knappen bara? Ska vi se. Ja, kanske. Prova en gång. Kommer vi gå till helvete ändå. Jag måste trycka bollen hårdare alltså. Jag flyger för långt. Det går för fort för mig att flyga upp. Fel knapp. Alltså jag hinner mycket, jag hinner före hela tiden. För jag kanske träffar fel, eller? Okej, så man ska inte hålla på och trixa runt. Man ska bara köra, träffa bollen liksom. Kolla, jag kommer upp mycket fort. Bollen kom ingen vart. Jag kommer att träffa bollen också, om det är klart. Alltså det gick ju så bra förut, så jag har fått nya kontroller. Nya inställningar, jag vet inte vad jag ska göra då. Jag vet inte vad jag försöker, om jag ska vara ärlig.
Då ska du trycka knapp. Åh. Kolla, han är på ner hela tiden. Fan. Du kan lära mig det där. Träffa bollen där först också. Det är det som jag, det är det jag inte gör. Yes. Tjena, tjena. Jag är 2-22 antar jag du menar, eller? Eller alla tre. Även sen är jag guld 2. 2-22 är jag plat 2. Och 3-23 är plat 2. Så att ja, jag har mycket att jobba på, helt enkelt. Jag har fått nya inställningar också, fått tips från coachen. Så jag ska lära mig det skiten också. Jag hamnar fel hela tiden där. Åh, fel knapp. Jag vet inte vad jag försöker, om jag ska vara ärlig. Jag kan bara träffa bollen. Jag klickar fel knapp, så jag klickar på högerknappen, inte vänsterknappen. Jag får inte iväg bollen där egentligen. Det är det som är problemet. Jag måste få iväg bollen längre bort. Nej, jag vet inte. Det är samma som allt annat, eller? Jag ska få tillbaka bollen. Problem på riktigt. Snart skit jag det här, alltså. Sekunder förut. Jag kunde hyfsat förut. Men jag har fått nya inställningar på left och right rolls. Det är problemet. Ska vi köra Rexter eller? Det går inte längre.
Jag kan inte göra så mycket ändå. Ska du vara med Splendid eller? Ska du vara med 3 vs 3 Splendid? Team Chili Chips, ja. Vart är han då? Är han online eller? Och får komma online då? Jag ser inte det här. Jag har förresten hållit på nu i, vad är klockan? Hållit på nästan i 3,5 timme. Fixa till min gaminghörna som kommer bli sen när min dator kommer. Där är den. Inga höjdare men i alla fall någonting. Man får ju bygga på vart efter liksom. Så det som stod där var tvungen att flytta någon annanstans. Det har jag tänkt ut nu. Fan, på nästan tänkt ut och velat hållit på. Typ en vecka, men nu har jag flyttat det i sovrummet istället. För sovrumsgrejen har flyttat hit. Och så fixar jag till lite grann där. Det ser lite tråkigt ut, men det, man får väl uppgradera helt enkelt. Han tändes inte lampan för. Nu så. Tentar, tentar och tentar. Ja, bra. Kör en match sist. Kör en match så länge då. Orankat. Måste uppgradera den där också. Alltså rankinggrejen. Kör du ranket med eller? Ja. Jag lämnar helt själv där borta. Ja, skyddar du på då? Jag vet inte vad du pysslar med. Försöker jag spela lite grann som de här proffsen gör. Jag såg att de höll mycket avstånd och sådär. Du kan inte invita mig när vi är två pers i party. Jag invitar dig alldeles strax. Ah, kunde ha lyckats.
Vad visar dina skills ändå spelande så att du har visat på kameran? Kolla på att det är första matchen. Alltså jag kan verkligen inte, vad heter det, till god och vet inte, leva upp till den här dekalen direkt. Den här. Ja, det syns inte så mycket, va? Alltså bollen är inte så mycket upp i luften. Det är kanske därför det är svårt att träna på luftgrejer som proffsen gör liksom. Skit i det här, va? Kör ni orankat först då, 3-3. Så får vi värma upp och spela ihop oss lite grann. Eller hur? Vad har han för dekal? Har inte sett förut. Vem är det som är längst ut där? Det känns som det är kallt. Jag vet inte. Usch. Kylan. Kommer in i kylan någonstans? Blenden har ju fan jättehög ping. Åh nej, jag gjorde en pushkin först jag gör. I'm sorry. Wow, jag har rört bollen. Jag tror inte jag rör upp bollen om jag ska göra den igen. Wow.
Det var en gång här uppe. Så inget turban, så hade jag kunnat gjort bättre på mig där. Oh my god. Tjena tjena, välkommen. Kul att du kommer tillbaks. Titta på kaoset. Åh shit. Kanske det som är kul att se att man kan vara så här dålig på Rocket League. Hade han låtit den andra taget den, så hade det blivit upp det där läget. Ja, alltså jag är nog sämst utav alla 100 som följer mig. Det kan jag nog säga. Åh, det är det där menar, så där ska man göra, men jag kanske gjorde fel håll istället. Wow, jag går in den. Oh my god. Yes! Så jag ser inte orankat dock, men ändå, det är kul. Så det är där. Vadå, ingen ny match? Vad menar du? Ska inte spela mer? Wow, den börjar värma upp här lite. Inte för så mycket nytta, men. Nu lämnar jag gärna nu. Om vi tänkte spela ihop så går inte det just nu. För vi har skapat en grupp här. Det. Får bli senare i så fall. Gamer. Fan, det känns som det är kallt här. Stängt överallt ju. Kan det vara här dörren som är öppen här? Okej. Okej. Okej.
Vad gör han för någonting? Okej, okay, jag ska prova den här koden sen i framtiden. Jag ska prova den sen. Ska jag joina eller? Så. Prova nu. Vi ska spela nu tror jag. Jag lovar att prova sen, jag lovar. För träning, alltså vad tränar den för någonting? Är det bronsträning typ eller guld eller? Eller flyga luften träning? Godis och öl är gott. Käkar du öl? Dricker du öl? Du menar alltså att du är över 16 av stan eller? 18? Okej. Okay. Rankat igen, okej. Okay. Det där ska skita till egentligen. Det passar bort till dem istället. No, no. Vilken turbo, ta den! Åh, stör vägen. Kula. Vad är spännande? Har han problem med internetet igen eller? Var det inte så att han hade problem? Han hade ingen internet på en vecka förut. Nej, han hann dit alltså. Det är två som är disconnectade. Han är också disconnectad. Eller inte disconnectad. Han är inte online just nu. Men han är inte med i match. Han har bättre inte. Han står fortfarande inte bara fint där. Sex stone, okej. Okay. Hade inte du fått fixat internet eller? Det dubbelklickar jag aldrig. Det gjorde jag det, men då kommer jag inte upp i luften lite. Jag kommer upp i luften men inte upp i det jag har. Varför flyger jag sådär jävla snett för? Det är som att du öppnar bilen eller? Du måste öppna bilen fortare va? Alltså dra bak spaken liksom. Då lät det mig en push istället. Det är det som behöver ta. Mitt fel igen. Yeah.
Kolla, jag säger det. Vad dålig är sen igen. Jag tänkte mest att vi skulle träna mer, men okej. Funkar det internet? Ska vi fan i det här eller? Använd kabel istället. Vi ger en chans till då, sen får vi bjuda in någon annan. Prova vanligt igen då. Orankat igen. Vi ser hur det funkar nu då. Splendid, du måste använda inte ett kabel, inte wifi. Jag har också haft det problem förut. Så den här kabel in, det är en jäkla skillnad. Ta i trä. Det är fullt tyvärr, men du får gärna titta på. Det är trevligt. Lite support. Jag har fortfarande hög ping.
sitter och laggar till där. Laggar till och fruktansvärt. Det går inte, Ben. Du får ändra så fall. Det går inte. Det verkar inte funka. Den här botten. Det var där borta en botten, eller? Jesus Christ. Inte just nu i alla fall. Jag måste försöka ranka upp här lite. Med hjälp av de jag körde med igår. Nog för att jag torskade två av två matcher igår tillsammans, men ändå. Är han kvar eller? Jag ska säga, är han kvar? Oj då. Han är kvar. Jag ligger så långt bak där alltså. Nej, jag missade den då. Jag är forfeita nu, please. Är de bra de här eller alltså, vad händer? Torskar vi alla matcher för? Bara för att jag är med i laget eller? Jag fryser. Usch. Epic save på den. Wow. Alla tre missar den här, tror jag. Det var inte så. Så. Ja, han fejkade mig också här när han blivit lag, vad det nu var. Thank you.
Snyggt! 77, hur kan jag ha 77? Just det, jag fick epic save, ja, därför fick jag så jäkla mycket poäng, tänkte jag. Hur har jag lyckats med det? Åkte inte jag igenom honom där precis? Eller är jag för långt ifrån igen? Jag kanske inte spelar som proffsen, men jag har i alla fall dekalen. Alltid något. Nu åker vi ut lite boll igen. Kul. Ska inte göra det, säger jag. Så fan, vänta på bollen lite. Jag får bara åka ut och jaga. Värd två chanser, vi kanske ska träffa bollen lite bättre också då. Nu kan jag jaga bollen, för nu är jag längst fram. Wow! Var det lite oflyt, eller? Det där, jag var tvungen att göra någonting. Bollen var ju på väg bortåt där. Jag tvungen att göra någonting, kände jag där, eller? Vill jag fel? Sån tid nu. Den ska jag måla. Två tittare, varför är det bara två tittare för? Det var ju fem nu. Det var för att jag spelade dåligt där.
Det är ingen nytta. Ja, nu. Du kan träffa bollen, har du packat upp det. Vad gör jag nu då? Gå och titta på bollen bara. Men det där är ett snyggt mål, tänkte jag. Skit det här spelet, kan jag bara titta på TV idag också. Jag ställer mig mål. Jag står som målvakt nu istället, tror jag. Kanske är någon nytta där i alla fall. Även om jag inte tog den förra, men då vet jag vad jag ska sikta in mig på. Bra. Okej, nu går jag in, eller? Fan också, han är tillbaka. Okej, nu står jag här fan. Men vad tror du att jag tog precis där liksom, där jag sköt ut? Vad tror du att jag gör där? Seriöst?
fan händer? Jag har verkligen otur alltså. Så fort jag lämnar målet, det blir mål direkt. Jag måste få iväg bollen också, jag kan inte bara stå stilla heller. Jag måste göra någonting, jag måste få iväg bollen. Jag har chans. Vad säger han? Skriver han att han står honom? Måste bara vänja sig. Målvakt, jag är ingen save än, eller hur? Nej, exakt, jag är ingen save sen. Jag clear boll mot jag som jag har poäng överhuvudtaget. Han är stabbar som fan, hinner inte ut på den där. Men skämtar du eller kula? Vad tur fan! Så de duktiga helt enkelt. Som är högrankade. Kanske därför. Det känns bara tur. Det känns som överallt där vi inte ska vara. Jag vet att du vinner match tillsammans ännu. Vad är det som händer? Ja. Det är bara för att vi är 3-2 hela tiden, eller? Att jag är den dåliga i det här laget. Det blir två stycken mot... 3-2 eller 2-3 då blir det. Jag spelar inte som RSL eller vad han är. RSCL eller någonting. Ja.
Skit i målvakten, nu ska vi försöka åka runt. Lägga till det precis, alltså det, gruppbilen var ju så sned. Sen får vi så här igen. Det känns inte riktigt hundra, det känns som att det ringar till karmen. Jag mål heller den här morgonen. Jag ser i alla fall lite bättre nu spelet. Jag ser spridit ut oss lite bättre han nu. Jag känner i alla fall att jag är i alla fall lite mer på rätt position. Rätt position. Vi känner bollen.
torsk igen då. Känns som förbättrat det här. Bara köpt in ett på den så länge. Det är sist va? Jag gjorde inte. Från det kallt. Upp. Det är rödigt alltså. Synd. Låt jag mål. Fan vad irriterande det är. Spränga folk. Åh, så det går inte. Jag får fatta jag mår. Jag måste rätt spela nu. En timme, det brukar komma vara snart. En tittare bara. Varför? Jag är så bara för så dålig. Missar den tunneln. Jag ska ha turbo så det är slut. Nej.
Otur alltså, har vi inte det? Fan, det känns som en skitotur. Vi har ju lägen hela tiden. Ja, plats ett nu då. Fan, vi får inte vinna alltså. Åh, irriterande. Skitar här eller? Ni kanske inte har råd att spela med mig mer. Men jag klarar mig fan. Okej. Okay. Guld 3 och guld 1. Det måste betyda att det är ovant, eller? Men ovant, det måste betyda, vad betyder det? Att det är otur, eller? Oj då. Måste betyda det att vi har jäkla otur alltså, annars är det illa. Om inte bättre än guldhätter liksom. Stämma. Guldhätter kan vi ta upp i luften heller. Till. Vi går på samma boll ofta mycket, det tycker jag inte bra. Sprid ut det lite grann, det tror jag jag tjänar på en längre. Alla på samma boll där. Igen, jag ska bolla till den samma. Så missar jag den bollen där. Men alltså, är så... jag orkar inte mer snart. Så vi har jävla otur alltså, det känns som det. Att det är otur, det är samma med mig att göra. Träffar ju bollen hyfsat ändå, gör inte det?
Det går ju inte alltså. Hur många gånger har jag gjort mål på det sättet? Pack! Nej, jag skiter här efter den här matchen. Jag är ledsen att jag har förstört för er. En timme och 24 minuter. Vad är första målet idag? Ja, det passar för dem. Träffa bollen, inte träffa bollen. Du tror han sa det. Åh, jävlar. Helvete. Jag packar upp den här tiden. Nej hörni, förlåt. Vi kanske hörs igen, hoppas jag. Det går inte. Jag är för dålig.